Välkommen till Stockholmsidrotten. Vi består av Stockholms idrottsförbund och SISU idrottsutbildarna Stockholm. Fast vadå? Vad innebär det? Hur hänger alltihop egentligen? Du tillhör en idrottsförening. Vi har tagit Alvik Basket som exempel. Alvik Basket är en del av Stockholms basketbollsdistriktförbund som är en del av Svenska Basketbollförbundet. De är alla en del av Riksidrottsförbundet och SISU idrottsutbildarna. Stockholmsidrotten är länken mellan idrottsföreningarna, specialdistriktsförbunden och Riksidrottsförbundet och SISU idrottsutbildarna. Eftersom det är ni som idrottsförening som är viktig för oss så gillar vi att se på organisationen på det här hållet. Men egentligen, rent formellt, ser det ut så här. Stockholmsidrottens uppdrag är att företräda, utveckla, utbilda och stödja idrottsföreningarna i Stockholmsdistriktet. För varje enskild idrott finns det hos oss en idrottskonsulent som du kan vända dig till med alla dina frågor. Det kan till exempel röra sig om föreningsutveckling, föräldrautbildning, värdegrund, anläggningsstöd och ja, allt som rör verksamheten i din förening. Vi erbjuder ett brett utbud av utbildningar. Till exempel barn- och ungdomsledarutbildningen Plattformen, idrottens föreningslära, grundtränarutbildning, idrott online och mycket mer. Välkommen till oss på Stockholmsidrotten! Och glöm inte att följa oss på sociala medier.